tänkte jag vi skulle kompa en schottis som går i D-dur. Och andra reprisen går i A-dur. Ska göra. Jag kan ta. Jag spelar bara kompet så ska jag sätta på en maskin här där jag har spelat in Falu spelmanslag på repetition. För att jag ska kunna öva till låtarna. Men alltså, det är D-dur. Nej, vi tar det så här. Jag använder tre olika tekniker. Bomtjafs, det är alltså basstol och efterslag med utsidan av naglarna. Bomtjafs. Och sen använder jag plektrum utan plektrum. Utsidan på nageln, tummen som stöd. Och banjo. Tekniken. Tumpek, tum lång. Tumpek, tum lång. Tumpek, tum lång. Och så växlar jag mellan de teknikerna. Va? Så kompet blir ungefär så här då. En basist, då tar jag inte den där A, utan då tar jag E där och så bara bomtjafs. E7 A, alltså A med E i basen blir det på gitarr då, men resten sköter ju. Och sen går det tillbaks till D-dur och då brukar jag göra ett glissando. Jag tar här tror jag någonstans. Eller ända härifrån kanske. Alltså tonen D där. Och så G till E-moll. Thank you.
är vi tillbaks på. Ja, vi är tillbaks på där vi börjar. Ja, men. Ja, jag vet ju inte riktigt själv hur jag gör, men det är ju på ett vis en väldigt lätt låt. Det är D-dur och så G. Jag har ju D-bas för att få liksom lite stuns på D-akkordet. Och då blir G-dur där. Och E-moll. Och så A, 7. Spelningen, då tar jag inte bastonen A där. A brukar ligga där, men den ligger där nu med D-bas. Men den, tar jag, den struntar jag i. Den låter jag basisten sköta. Så jag tar E och så alltså, det är ju en del av det där barré-ackordet. De tre och den. Och då kör jag efterslag. Och så E7. Här får man vara försiktig så man inte kommer åt sjätte strängen. För den ska inte vara med. Men A7. Alltså tumme och utsidan på nageln. Och E7 och A7 eller A E7 och så kommer första reprisen igen och då brukar jag ta ett glissando från 12:e bandet ner till lössträng och där brukar jag stanna för att bromsa upp spelmanslaget. Ratti, ratti, G till E, A, D. G till E, A. Det är hela låten. Thank you.
eller alltså är du ensam gitarrist, då ska du ta A där så du får en baston. Bom-tjafs. Och så vidare va. Och sen när första reprisen kommer för att bromsa ner spelmanslaget och nu ska vi se om jag kan bromsa ner en inspelning. Det tror jag ju inte. Nu är det ju så. De hör ju inte mig. Och dämpa så det blir väldigt korta toner. Ja, också. Ja, och så kommer första reprisen och då där stannar jag för att stanna upp spelmanslaget lite grann.
Okej. Nu är frågan, ska vi ta den en gång till med... Ja, vi tar den en gång till med Falu Svemans lag. Tack för idag. Vi ses när vi råkas.